Jag heter Veronica Hellström, kallas för Vera. Jag driver en bageri- och cateringfirma. Men de som kallar mig att jag bygger ett kakimperium. Och det är väl det jag håller på med, tror jag. Jag är ju en sån konstig bagare, tänkte jag säga. Eller jag är en sån bagare som värdesätter det gamla hantverket. Och gamla. Jag bakar allting för hand. Det sker med gamla kulturvetesorter. Jag använder surdeg. Recepten är från min pappas mormor och ännu längre tillbaka. Och den äldsta receptboken är från 1850 eller sådär. Det är de här gamla rustika rågbröden. Och ibland blir det lite kantbränt och sådär. Men det är bara charmigt att det syns att det är gjort för hand. Jag märker ute på landsbygden så finns det här navet av människor som gärna hjälper till. Ja, men ser de att det kommer en sån enkel sak, men det kommer en stor varuleverans, det kommer ett ton mjöl, så kommer byborna, ska du ha hjälp att bära? Nej, det är väldigt fascinerande att driva på landsbygden. Jag har aldrig haft så här mycket att göra. Det är hur mycket beställningar som helst, vilket är superroligt. Och jag tror att det är nog mycket för att det är just det här på servicen på landet också, att de slipper åka in till stan. Det var någon som sa att jag var bageriets Amazon eller sådär. Att de kan beställa produkterna de vill ha via nätet och få det hemlevererat. Med lilla bröd i bilen. Så. Jag tänker så här, sitter man och funderar på att man vill starta en verksamhet eller förändra sitt liv eller göra en drastisk förändring. Det behöver inte vara en stor förändring, men det kan vara så här små saker att man vill ändra någonting eller man trivs inte på det. Kör, säger jag. Nej, man måste våga. Kasta dig ut bara och se vad som händer. Så märker du, går det bra så går det bra.